Det är den hemliga vinnaren kommer. Som alla har bojat så spänt efter. Jag tycker han var öppen till och det. Bara här. Aj. Hej. Kim. Hej. Velkommen til. Nej. Der er nemlig simpelthen med ned en ost. Så vi henter dem lige, så kommer vi til... Nå, nej, det kører det godt selv. Er det Anissa? Ja, det er Hej. det. Kim. Velkommen til. Okay, so I have it urged and cheese and going further. Then I will take the cheese. Det är pojningar och brejet. Ja, det är bara om en stora pils. Ja. Nu är vi kommit i Jöknum passkontrollen. Det här måste vi till Jöknum för att vi ska vara till ett ställe som heter Doha. Jag vet inte vad det är. Vad är det jag under? Qatar. Vi ska till Qatar. Så färrar vi vid. Vi är till Tanzania. Så flickar han får skänka av en timme. Det är spännande. 8 dagar tält tillsammans där. I glöm. Ja, men jag glömmer jag eller alltså du går där. Ja. Jag har nummer är på 5, och så är det på 4 så det är och mycket. Det passar. I skal, så vidt jeg ved, ud af C39 på havn. Vi følger lige med hele hatten her. Runder, du kan inte det quickly, ja. Ganska quickly att jag. Okej. Jag tittar att vi ska ringa till. Och den här damen här och tagit både och kommer att slå en torch över till Hicko. Det går så vi för något. Det var spännande. Det är inte Polen. Nu renner vi från en flickvara till en annan. Det var mer än en timme snackar. Men jag har inte kommit lite väl lätt. Ja. Har vi her? Ska med guiden här. Det är väl rund i ölet, se? Det är rund i ölet, så nu nådde vi det. Och det är metro här.
Hvad tager du på det herfra? Jag ser det. Har du rundt? Ja. Men ikke Så er det den her ude, ja. Could you use your boarding pass and passport, please? Det var ett ordans rennar och det så tjockt det var. Klockan är en 2. Ja, så vi är lugga va. Att det var en som var och marera och skälta. Men hins la mycket vi. Nej. هذا نرحب بحضرات السادة المستمعين أعضاء نادي الامتياز أعضاء برنامج المسافر الدائم التابع لتحالف العالم الواحد. نتمنى لكم Nästan i Tanzania. Vi gav ett annar timme ganska efter. Och vi lände i Doha i Qatar. Skift och flickvärd. Det var akkurat vi om till att vi nådde det. Men vi nådde det, vi gav varje upp. Så var alla damer och det var brukt och klart få illa och just klara. Så. För vi till gång i morgon här. Kilimanjaro is reported to be under fine weather conditions with a surface temperature of 22 degrees Celsius. Första intryck. Första intryck, det är växer i öliga gott. Det är heitt i luften, ikke røvlig heitt, til at klokka er som 8 klokken. Sjå så det vel bare flott her nå, men det skal få bli god der. Ja, skynda, det är så väl. Nej, jag har släckt show. Nej, det var så. Ja, här är det dejligt. Alla taskarna är lite och bonten det tek var det inte. Det var spännande med för att finna taskarna. Det var en näck folk som skulle färra upp på fjället. Det är några såna fjälla taskar. Det var spännande om det kom vi spänningen utlöste. Vi för inte kom vi testa efter i Doha. Så allt som är packat nu är 2-3 dagar och är annars planlagt och i flera månader. Det är bara farväl. Men det här är Keypmannahavn. En liten Keypmannahavn färdast och skål nu. Så det är väl skottur gosse. Contact number. Let's go outside to take the phone number. But maybe the phone number of this contact? No, your number. Yeah, this phone number for Sarah too. This is the Så vänta på Slet ikke kommet. Har vi busning? Har I ikke mødt nogen herude, eller hvad? What's happened? Why did you miss the luggage? Your crew? The flight that we took from Copenhagen was delayed due to a medical emergency. They had to land somewhere else because someone was sick. And so it was delayed to Copenhagen. Scheiter om koppelen.
Nej. Du kom där i bussen här. Det är en gammal buss. Han är sti utanför och gardinbussar. Han har äsne Öskeberg. Så det är akkurat den gamla bussen till Henry. Sikkert så lär mig jag. Ja. Det är det men alltså för det shit. Alltså där vi framåt vi ska så då. Vi för väck till i Ångstan. Där har det kan vara det. Doha vi för så. Doha vi var sanka men vad jag vi boja vet få då i flickor. Väl. Jag boja drocka. Ja. Och så boja vi vita han låt. För nästa ruta kommer morgon så det är så efter i Doha allt vi för så kommer här kommer vi för här är underboxer och här är tandkräm glömde jag köpa men det är ju störst land där man har tandkräm. Det är väl Kunderna på nettet. Vi kan overtage det alle altså. Det kunne være fedt. Der er cirka 1 time til hotellet herfra, 45 minutter 1 time. Og når vi ankommer, så skulle der gerne være værelser klar til os der. Skal vi til? Altså 10 kroner minutter. Så Here we know how to help each other. And let's say finger crossed. Yeah. spiked with vodka or no vodka. Okay. Welcome please. Thank you so much. Det var sagt nu har vi ju kammare. ja. Jag kan bara att han får 20 timmar. Ja. Men du sov jag inte. Ja. Nu får såna ut gå sig. Det är dejligt svallet. Jag vet inte om det mer det galt vill lägga är så helt. Det är modigt att dra upp. 24 timmar sedan 8 vi före är vi komna på hotellet. Det är minst inte en gång att hotellet är ett. Men här är väl svimmig hyllor och jag har björk och till att kunna dricka saft och dricka. Det är näka så oallmäntliga blod. Här följer man sig välkomna. Dejlig och avhåvärd för. Vi har kort och jöken öle imes landslag. Alltså, det vill säga landslag och kvar folk byggva. Men när man har så öle fataxligt ut så blev det inte mer stort på slut på den afrikanska maten och så nu är vi kommit in här som postur och stånk det släpps kort mest in det är bara för det ryck. Kerstien så kom. Ja, det är så det ska man ska man hälsa där igen. Det är stå. Det är låt det ja. Det låter jag väl. Så du har här bedeller det nu då? Ja. Det var ett nej, det var jag vet inte, jag ska vaska med händerna. Det står ju när anvisningen när man ska vaska sig med händerna som tror man det var forskjellige bakterier så man kan få lite bouche. Och jag sätter ju av vaska man fick den där blå det blev vatten om vägen. Så alla bara få ett i ordna. Ja. Vad? Du tatt. Det tar strax ska vara gärning. Ja, det var snyggt på oss. Jag har alltid hade fejsat att. Det tar vi inte väck. Ska bara vara det där. Welcome. Thank you. Karibu. Karibu. Karibu.
Musikken kan bare stå ved siden af. Så det er så også, at jeg egentlig er ude her og lave badelsen. The Mount Kilimanjaro, we say the piece of cake. It means it's good for everyone. So don't worry, just take easy like you drink your Coca-Cola. And don't take more time to thinking about the Kilimanjaro. Just take it easy and everything will be right. Yeah. Yeah, so that's why we say pole pole. It means walk like a chameleon. You know? Everything pole pole. Don't rush. Yeah. Ja. Jag ska också om. Nu pjövs du inte, ja? Jag kan säga att jag ska bara köra till så släpper jag för uppe, eller? Ja, du är väl att ha kött. Ja, jag tror det. Ja, så jag det som inte, men... Ja, Påle säger jag där. Påle. Du säger det piece of cake och Påle. Och Eva är under hukte till Hjälpmaus ner. Han har sett att han varst ju i korsen. Och där har han nog just efter till varsten som var åren på en eller annan mat. Det är allt för högt. Jag tror natten. Och till så just nära, ja. Och så det är inte bara att det är för högt. Det är nästan för djupt. Och för snålat. Så här movet. Gör av och vi öppnar ju. Ja. Nej, men den sidder ikke så meget væk på. Bagagen den skulle meget gerne komme med flyet i morgen tidlig, og så er planen, at folk fra lufthavnen får det transporteret ud til et sted, hvor vi kommer forbi alligevel med bussen. Jeg ved godt, der er rigtig mange af jer, som er meget nysgerrige, særligt efter, hvad der skal ske den nat, hvor vi går op mod toppen. Og der er allerede en masse, der vil hen og spørge. Og fra nu af, så er det forbudt at spørge. Fordi den her tur, den handler om hele vejen op på bjerget. Det handler ikke kun om de der 6-7 timer på vej op. My name is Johnny. I'm going to be a guide for the group, local guide. I have been a guide on Kilimanjaro since 2002, more than 500 times. Basically, it's like I know every piece of stone on Kilimanjaro. Yeah, so welcome Tanzania. I can't wait for tomorrow to start our hiking.